kommit för att lära er om Per Lagerqvist. Ja, det kanske jag kan bjuda på då. Då får ni hänga med om ni vågar. Det var han Per Lagerqvist, var han någon att ha? Är det någon jag ska bry mig om varenda jävlas idag? Han läggs klubb till Växjö, pappa jobbar på en järnvägsstation. Här var yngsta dag, sju syskon som kommit ut ur hans mor. Hela familjen diggade kvinnor, det var ingen kontur med det. Förr var ju typ allihop kristna, så nu var väl fan här är med. Under skolan hörde om Darwin tänkt att Gud är islam. Men om det är så, Bibeln och Gud, hur ska jag då bli en man? Blev livskris, allt på skogen, här blev socialist. Du får ball. Såklart alla vinerna föll av pinnen. År 74 det blev hans fall.